Right. Torsdag, är det torsdag? Ja, det är fan torsdag, nice. All right, vi är game, vi är online, what's up? Stream time. Jag hoppas ni har sett min nya video. Har ni inte sett den så gå och kolla på den. Jag håller på och väntar tills Fortnite installerar sig. De har precis släppt en ny update. Så det är Rocket Launcher, det är, vad är det? Det är större chans på launch pads, lunchlådor. Oh, de är nice. Det blir riktigt fint det. Det är det. Sorry att jag blev lite sen, ni som är från Snapchat. Jag sa att jag skulle köra igång för en timme sen. Men jag släppte en ny video och den är fan nice. Jag är nöjd. Det är bra. Så hur mår ni allihopa? Vad gör ni? Hur känns det att ha påsk? Påskhelg äntligen. Vänta, jag kan inte se där. Hej. Oh shit, fan vad många det är. Bästa. Nej, ska du se det loopa? Så idag kommer vi köra, det blir Fortnite. Sen tänker jag att vi kan bara softa, kolla på lite videos. Vi kan bara hänga. Idag blir det en riktigt fucking bra stream. Riktigt jävla bra. Så häng med till slutet för det blir fucking awesome. Jag menar, vad ska ni annars köra? Kommer köra på PC, ifall ni undrar, angående Fortnite. Men jag tänkte att vi kollar på lite videos så länge. Vad finns det att kolla på egentligen? Vad fan är det här? Salut à toutes et à tous! Salut à tous, salut à tous! Aujourd'hui, on a remonté mon vidéo et aujourd'hui... Oh, voilà, bah, je suis tout seul et aujourd'hui, comme vous l'avez vu dans le titre, je vais tester... Je vais danser plutôt 6 danses de Fortnite. Non. Fortnite, c'est mondialement connu, bien sûr. Pourquoi vous voyez que je transpire? Eh ben, c'est très simple. J'ai raté 2 fois la vidéo. J'étais à la 4e danse. Ska han köra Fortnite dance? Avant de commencer, pour chaque danse que je vais danser, vous allez directement dans les commentaires écrire sur 10, me dire la note sur chaque danse. Si elle était parfaite, si je l'ai dansé mal, ou s'il faudrait juste un petit truc pour... Voilà. Tout simplement... Oh non. Bien sûr, je me suis entraîné pour survivre. Donc c'est parti. Ok. Ah, yeah, oui. Yeah, come on, it's little boy. Voilà. Ensuite, la deuxième, c'est pas une danse, c'est le clac-clac. Han kommer bli nästa stora YouTuber, garanterat. Voilà. Ça, c'est pas vraiment une danse. Par contre, la deuxième, c'est le chou, parce que je transpire. C'est le Tagada U. Donc celle-là aussi, elle est mondialement connue, presque tout le monde là. Oh non. Voilà, c'est le Tagada U. Donc c'est... Vu que j'ai pas beaucoup de plage, je vais essayer... Fuck it, skitsamma, nu är spelet klart, så nu kör vi. Oh god, varför? Nej, okej, så här är det. Han försöker ändå. Han gör sitt bästa. Varför inte? Varför hata? När man kan skratta. All right. Oh shit, äntligen. Ja, jag är fan taggad på den här updaten. Den här raketen ser helt jävla crazy ut. Den ser fett nice ut faktiskt. Okej, okay. Så precis som förra gången så kör vi som vanligt. Droppa era bästa skämt. Droppa era bästa skämt som jag kan läsa upp från chatten. Come on, era bästa skämt.
Okej, okej, okej. Får se. New items are now available. Men gud vad trevligt. Sniper shootout. Sniper shootout is not going to be XP. Va? Va? Vad fan säger du? Får man inte XP om man dödar någon med sniper? Det är ju det värsta. Jag älskar sniper. Nej, men vad fan, GG livet. GG livet. Jaha, sniper på pistol. Jävlar, fan nice mode. Men man får ingen XP. Åh. Okej, jag kör lite vanlig solo så länge. Sen så, vi får se. Det kanske gör lite fler. Vi kanske ska få Zytros. Så kör vi duo mode. Det blir nice. Okej, låt mig se era skämt då. Vänta. Får se här. Alla barnen hann över tågspåret förutom Peter, för han missade en meter. Oh, jag älskar dem bara. Han är så jävla bra. Jag försökte tidigare byta lösenord till Liverpools försvar, men det står bara lösenordet är för svagt. Okej, okay, okej, okay, jag kan ta det. Jag är inte fotbollfan eller så. Alls faktiskt, men det var bra. Det var en gång två gafflar som var ute och flög. Sen störtade ena gaffeln, för gafflar kan inte flyga. Sen var det två kor som var ute och flög. Sen störtade ena kon, för han fick gaffel i ögat. Men vad fan var det där? Kom igen då, droppa är det bästa skämt. Vad är det här för skämt? Erik kunde inte gå på stan. Vänta, alla barnen dog förutom Nils, för han hade 118 kills. All right, nice, men nu är det game time. Så ja, var ska vi droppa då? Fan, jag måste fixa mina challenges, det är all right, vi kör bara här. Fuck it. Vad? Okej. Okay. Right, vad ska vi då? Vart är Nippelberget? Vart är Nippelberget? Jag har panik. Okej, där är det. Åh nej. Fan, man. Okej, okay, inga problem. Vi kör lite här. Det här är typ the new place to be. Här är allihopa. Fan, jag tror jag såg någon springa där. Hej, hej! Vilken jävla dörr. Trevligt. Jag hade en kista där. Please give. Vad fan är den? Där! Very nice, very nice. Fan vad gött då. Hörrni, fan alltså, har ni inte sett min video och ni känner att såhär, ni pallar inte hänga på streamen, vilket ni borde göra, för vi kommer fett nice här idag. Gå och kolla på videon. Den är fan riktigt bra video faktiskt. Jag är supernöjd över den. Och när jag är nöjd över en video, det är fan inte ofta det händer. Nej, men den är bra, ni kommer digga den. Var fan är den? Fuck you, man. Nej, jag vill ha en sån. Ooh, very nice. Fan vad gött. Snyggt. Första killen då. Good times, Brett. Oh, good times, man. Vem har donerat? Donerar 50 spänn. Poppe, fan vad skönt du är. Tack som fan. Jag uppskattar det, verkligen. Tack.
No joke, alla donationer kommer användas till bra syften. Alltså vart fan är det? Är det där uppe eller? Vad sjukt. Finns det extra tak eller? Där är good times, blätt! En till, Valle! Tjena, 20 spänn! Ja men tjena man! Tack för den 20 spänn, jag uppskattar det, tack! Alright. Okej, very nice. Så här. Okej, du glömde sniper bullets, gjorde jag? Vart låg de då? Vart fan låg de då? Jaha, det kanske låg där han var. Okej. Oh shit, där är det folk. Eller? Ja, det är det fan. Fuck you! Hell yeah, boy! Nu är det game time. Tja man, du äger. Tack som fan. Det sa inte folk igår. Men jag säger, jag blir bättre på. Jag behöver bara 1,5 vecka. That's it. 1,5 vecka. Sen kommer jag bli jättebra på det här. Om ni inte tror mig så borde ni faktiskt tro på mig. Har jag någonsin ljugit för er? Fan i kistan. Surprised. Oh, very nice. Alltså grejen är, jag gillar faktiskt hunting rifle. Good times, blätt! Äntligen får det här du, best ham sam gaming. Tack så jättemycket för dina 20 spänn, bro. Och, jag håller mitt ord. Alla som donerar kommer få en cheeseburgare av mig ifall ni möter mig. Ifall vi råkar träffas i stan eller något. Så får ni en cheese. Boppa, 50 spänn till, man. Fan vad tung du är. Tack som fan, bro. Får jag byta ut någonting? Fan, jag gillar den här, alltså... Good times, blätt! Jag gillar faktiskt den. Jag menar, vad tycker ni? Tycker ni Hunter Rifle är bra, eller bara jag som tycker att den är bättre än vad den är? Gensinne, ja, jag är inne. Råkade bara se någonting. All right. Åh, det är en till. Vad fett nice. Good times, blätt! Shit! Fan vad ni donerar. Skön är ni. Får se. Oh, right. Grabbarna boys, 109 spänn, bro. Tack som fan, man. Uppskattar det. Tack, dude. Fan vad trevliga ni är. What the fuck, jag förtjänar inte det här. Åh, nej. Åh, jag hatar sånt där. Okej. Så. Okej, jag behövde typ tydligen inte. Good times, blätt! Men shit, vad händer? 50 spänn till, man. Tack, bro. Suppress. Nej. Han tror i alla fall är sämst, säger någon. Okej, jag vet inte om jag ska tro på det. Vi är i samma match. Är vi, på riktigt? Ska vi gå och jaga folk tillsammans? Och sen kör vi en friendly match, se vem som är bäst av oss två. Okej, men ifall hunting rifle är sämst så... Nu byter ut det mot bandager, för annars de behöver man ändå. Det känns typ som att jag har allt jag behöver. I stort sett. Vad fan är det för jävla flagga? Kan man sätta ut flaggor? Varför kan man det för? Är det en grej eller? Okej, vi går ut på lite äventyr då. Ah.
Oh shit, det är någon här. Shit, det är någon springer. Fan ska jag göra? Frågan är, ska man bara bryta sig in från taket eller? Jag väntar ut honom. Det är chill, vi har tid. Piece of shit. Varför funkar inte mitt vapen för? What the fuck? Fuck. What's up, dude? Okej, okay. Fortsätt bygga då. Ah, son of a bitch. Fuck. Okej, okay, kommer jag kunna träffa härifrån? Okej, okay, skitsamma. Vi springer efter han. Oh my god, it's a hunting time, boy. It's a hunting time. Där är han. Oh my god. Oh my goodness gracious. Ah, fuck it. Orkar inte slösa mer skott på honom. Varför laddar de? Vadå, ska man inte ladda om eller? Och där springer det någon. Okej, nu är det två stycken här. All right. That's cool. Fuck, nära. What's up, my man? Fuck you. Alright, där har vi det bästa. Okej, okay, stormen börjar komma nu. Fuck me. Ah boy, det är bara springa. Oh shit, folk skjuter ju mot mig. Vad fan händer? Blöd. Holy shit. RPG. Ska byta ut mot någonting eller? Så. Kör de här. Bam, damage wrap. Ah, varför inte? Alright, nu måste vi dra. Oh shit. Alright. Oh fuck. Oh shit. Vad händer? Oh crap. Oh nej, stormen. Oh, det gör så ont. Oh nej. Han missade en bolt. Vadå? Är Bolt bra eller? Nej, jag vet inte. Okej, okay, men jag ska komma ihåg det. Bolt är bra. Okej, okay. Säg till mig nu. Vilka är de bästa snipers i spelet? Bara skriv det. De bästa snipersarna i stället. I hela spelet. Good yes. Times, blitz!
Okej, det är bara börja springa. Okej, vad fan igen? Bajs, jag vill inte dö. Springer runt hela skiten här. Någon kommer ju dit garanterat snart. Fuck. Okej. Var det han som jag jagade? Jag tror fan inte det var det. Det är ju någon annan, 100%. Hur fan ska jag komma ner härifrån nu? Okej, jag tänkte inte så jävla långt. Oh shit, någon skjuter mot mig. Vart? Där, okej, kom då. Kom igen då. Kom här. Fan är det, man? Åh nej. Fan, jag måste börja springa nu. Helvete. Är det bara att hoppa eller? Oh. What? Skojar du med mig? What the fuck? What the actual jävla gurkjävel? Skit. Bajs. What? Oh my god, man. Vad fan, jag fel av bajs. Guided missile, ja men ge mig den för fuck's sake. Man, det där var fett onajs. Vad fan var det där, what the fuck. Skratta inte, ni för fan inte skratta och käften. Skratta inte åt mig. Vad fan var det där, vad fan. Nej. Och käften, vad fan, fuck you. Vadå dålig? Det var inte alls dålig, jag fick typ fucking 50 kills, okej? Okay? Man! Ja. Oh, shit. Fuck! Fuck, du missade ens kar. Ja men vad fan, nu är det för sent ändå. Skitsamma. Ja men vad fan, hörru, det är fett många som är inne nu. 2000 pers, hörru, ni välkomna in. Hoppas ni är fett bra idag. Oh man. Orkar inte. Det här var det värsta ever. Det där var så här, det var bara random. Jag menar, kom igen. Jag hade fan goda chanser att vinna där. Jävla bajs. Okej, jag drar till Nippelberget då. När ska jag köra med Zedis? Jag ska rätt igen. Hon kanske kör lite senare. Han är fett skön att spela med. Sanningen. Yes. Fuck you, dude. Yes, tror du är bra, va? Oh shit. Åh, du är så jävla fan. Åh. Rest in peace, killen som dog när han hoppade ner. Påminner mig om någonting. Nej då, inte alls. Bajs. Vad fan är det här? Okej. Okay. Oh, nice. Okej. Okay. Nu vill inte jag dra samma misstag som jag gjorde precis. Mining buddy. All right, jag vill bara testa den här nya rocket launcher. Den ser fett nice ut. Alltså det är typ så här CP sjukt jävla vapen om ni tänker efter. Man ska kunna styra det exakt vart som helst. Det är inte så här lallish styra, du vet. Det är så här legitimately styra vart den ska åka. Ser fett nice ut. Pa. Fick det där som vanligt. Fuck you, buske. Fuck you, tält. Yeah, nice buddy. Hell yeah boy. Kom igen, ge mig den. Bara ge mig den.
Impuls, impuls är inte så jävla illa. Nej, nej! Sten, jag ber dig kom tillbaka. Okej. Okay. Kolla där, kolla där. Mm. Nej! Kom hit då. Come on, man. Fuck you. Att du ens tog liv av mig, what the fuck? Jag har en kista, bästa, han fick inte allt. Yeah, boy. Okej, så nu vet jag hur impuls fungerar. Aldrig testat dem förut. Oh, där är den, nice. Very nice, oh slurp slurp murpy, bästa bro. Oj, det där var, jag råkade. Sorry. Oj, oj, oj. Skott här, inte bra. Burst, gillar ni burst? Sanningen, gillar ni burst? Jag vet inte vad jag, vet inte vad jag tycker om burst, om jag ska vara helt ärlig. Ta en slurpee. Ja, okej, okay. Oh, shit, shit, shit. Fuck. Okej, okay. Holy fuck. Kan du sluta skjuta på mig? Thank you very much. Vart? Vart? Åh, nej! Fuck! Borde ha healat mig, borde ha healat mig. Dumt, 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 dumt. Fuck it, skitsamma, whatever. Plus 42, det är okej, okay, det är okej, okay. Jag kan leva med det. Mm, borde ha healat mig. Han sprang fram jävligt fort dag. Okej, okay, din shotgun. Jag vet, jag droppar min shotgun. Glad påsk allihopa, by the way. Glad fucking påsk. Påsk, jag älskar påsk. Man får ägg med godis i. Bro, det här är det enda jag, det är så här. Har ni tänkt på det här? Högtider. Vad ska man med dem till egentligen? Det är bara för att käka massa, bli fetare och sen skippa allt shit man behöver göra. That's it. That's it. Så påsk är nice. Också att det är så här, det är ganska nära. Droppa inte shotgun. Bro, jag vet, jag råkade. Jag hade slaktat henne annars, tror jag. Jo, det borde, ja, jag hade fan slaktat henne. Jag fick fett många, hits på henne. What the fuck? Bäh. Hörrni, ni som såg min senaste video, vill ni se fler sån här? Sanningen, det var fett kul att göra den idag. Det var fett kul. Jag gjorde den idag, typ så här klockan 2. Så redigerade ihop den snabbt. Det var därför jag var sent i streamen också. Där jag ville att ni skulle få en video. Skjuter du mig? Dummel! Okej. Okay. Hur många games har du vunnit? Jo, det. Vi får se. Times, blätt! Romeo Beck, 20 spänn. What's up, man? Välkommen tillbaka. Välkommen tillbaka. Hoppas du har en jättefin torsdag. Bilden är stulen. Jag vet, jag tog den. Glad påsk, ja. Ja! Ja! Alla barn hade vita byxor förutom Linda, för hon glömde sin binda. Och nej, sanningen, det är, när jag gick i femman så var det en tjej med klass som hade vita byxor på sig, eller typ så här vita shorts. Och vi satt på lektionen och helt plötsligt, från ingenstans, mitt i lektionen, den strängaste läraren i skolan också, hon bara springer ut från klassrummet och vi bara, what the fuck gör hon, är hon självmordsbenägen? Så här, inte för att använda ordet så här dåligt syfte, men ni fattar, vi bara, alltså vad håller hon på med? Och så såg vi att, det var en röd fläck på hennes stol sen. Och sen drog hon från skolan bara. Så vi bara, oh shit. Det är så jävla hemskt när det händer. Fatta. Och det är så här. Vad händer? Vart fan är alla? Oh shit, där är en kista. Men.
What's up? Jag är tagen. Blätt. Spring. Run. Fuck. Run. Holy shit. Han skjuter som fan. Fuck det här. Oh my god. I'm out of there. Blätt. Ge mig någonting. Ge mig en fucking sten jag kan kasta på mig eller någonting. Oh shit vad det låter. What the fuck är det som skjuter? Oh fuck. Jag bara har min sketa fucking ax här, men Åh nej. Det var den sämsta jävla landningen i mitt liv. Jag tror faktiskt att det var en av de sämre landningar i min Fortnite-karriär hittills. Det är bara springa. Fuck, det är bara springa. Fuck det här. Var springer jag ens? Bro, jag är mitt ute i ingenstans. Åh nej. Nej, jag vill inte. Fuck. Holy shit. What's up? Varför ville så många bönder se filmen Fast and Furious? För det stod Vin Diesel. Skönast. The Gaming and Vlogger. Good times man, 20 spänn. Tack som fan bror. Tack som fan dude. Jag beskattar det. Fan vad skön du är. Alltså kan jag bara, okej, jag ser en mini där. Kan jag bara få ett vapen snälla? Sure, jag kan ta ammo så länge, men jag vill jättegärna ha ett vapen. Är det någon som springer där? Oh my god. Oh shit! Oh fuck! Folk skjuter ju. Fuck this shit. Ja tack. Jag har typ aldrig varit här. Jag drar till retail. Men jag antar att skitmånga redan varit där. Alltså jag hör ju folk skjuter där. Jalla, fuck det här. Jag ska ta mig slurpy. Okej. Okay. Oh shit. Det här lät ju fett nära. Wow, okej. Okay. Roligt game. Kan jag bara få ett vapen, snälla? Jävlar, de bygger för fullt där. The Gaming Vlogger, 10 spänn till. Fan vad king du är. Tack som fan, dude. Okej, okay, alltså, min plan frågar ni. Det är bara att springa omkring här och försöka hitta någonting, vad som helst. Jag ska kanske köka en svamp. Launchpad, alright. Förresten alla sköna människor. Ni som vill donera, ni kan jättegärna donera via länken i beskrivningen. För där nere via superchatten så blir det typ så här, det blir konstigt. Det blir jättekonstigt. Så ta den länken i beskrivningen om ni kan. Om ni vill. Alltså jag bara säger så här, om ni vill. Okej, okay, så här måste det finnas vapen. Alltså jag tar vad som helst vid det här läget. Men allvarligt, jag är på kanten. Oh, tack så mycket. Fan vad trevligt. Okej. Okay. Så det kanske, jag vet inte, har det varit någon här? Revolver? Okej, okay, jag tar det också just nu. Men jag tar allt just nu. Så. Så, trevligt. Romy Bay, kan du skriva till mig på Snap när man kan köra med? Alltså jag kommer att annonsera det är inte än, men jag planerar nästa vecka. Det är det, jag vill bli lite bättre innan jag börjar spela mer, okej? Okay? Jag vill att vi ska vinna, det är det, jag vill inte... Jag vill liksom inte suga när jag spelar mer, för jag vet att ni är duktiga. Ni har kört den mycket mer än vad jag har. Good time! Alfred, 10 spänn, bror! Bror! Åh, tack så mycket! Du är min bror, 10 spänn! Tack som fan, Alfred. Jag uppskattar det verkligen, tack. Okej, men folk har ju redan varit här. Holy shit, nu är jag för full.
Kan du skriva till mig på Snap så man kan köra... Ja, Beck. Vad heter du på Snap då? Tror jag hörde någon. Kanske inte gjorde det. Kanske bara läste det. Okej. Vänta, jag måste bara köra så här lite snabbt. Vad fan. Så. Höjde bara volymet i spelet lite grann. Oh, what's up? Fan är det här? Boogiebomb? Vad fan gör en boogiebomb? Okej! Okay. Okej! Okay. What the fuck var det där? Jag gillar inte burst. Jag gör verkligen inte det. Jag vet inte. Kör bara sniper. Jag kommer köra bara sniper, men problemet är att man får inte XP där just nu, står det. Jag behöver mina XP, förstår ni? Jag vill ha de här skinsen. Good times, blitz! Jag heter Romy Back 123. Okej, bästa dude. Fett nice. Alltså jag har fortfarande asdåliga vapen. What the fuck är det här? Okej. Lite bättre. Fine. Fine, fine, fine. Shrinking in 2 minutes. Right. That's cool. Alltså bror, vad är det här? Jag känner mig typ så här. Längst bort från alla, känns det som. Ja, någon har ju varit här. Oj, det här var inte smart. Fan, nu vet alla att jag är här. Ah, ja, skitsamma. Låt dem bara komma. Du är bäst älskade, Michaela. Tack så jättemycket för dina 20 spänn. Tack så jättemycket. Good times, blitz! Love you back, girl. Tack som fan. Ska man leka kanadesa och hugga ner lite träd, eller? Behöver jag det? Ja, det gör jag fan. Jag behöver fan träd. Fuck you, Deadmoon! Fuck you! Hon hade ett hot... Nej, hon hade inte alls ett hot kvar. Fuck! Bää! Vad fan? Men... Okej, skitsamma. Vi fortsätter då. All right. Kan du add them efter streamen? Yes, dude. Good times, blitz! Good times, man. Droppa flera skämt. Kom igen. Era bästa skämt. Ni får jättegärna googla fram bra skämt också. Fatal Fields. Ja, vi tar väl till Fatal Fields. Vart är alla? Ofta ingen droppar hit. No way. No way. Va? Ofta ingen droppar hit. På riktigt? Därför. Jo, där. Fuck you!
Hell yeah! Bra start på spelet ändå. Visst förlora 69 HP, men ej, 69, ej. Ja, heavy shotgun, ja. Ja, det är fett nice. Okej, okay, nu behöver jag bara lite bandages. Eller medikiti. En medikiti hade varit mycket, mycket bra. En medikiti, please. Är det den här eller? Ser ingen. Oh, där. Vad har de? Ah, jag kan inte gå på dem just nu. Måste ha medikit. Jag kan och kan, men vad fan. Yes, det är någon helt annan. Jag låter dem döda varandra. Nice, bästa. Fett bra för mig. Åh nej. Tack så mycket. Thank you for the kill, bro. Oh, tack för bandages. Fan vad bror. Fan vilken skön snubbe, bara droppa bandages. Fan, bästa snubben alltså. My man, fan jag gillar såna här människor. Riktigt trevlig kille. Fan vilken trevlig kille. Burst, assault, om du visar jag kan göra det. Kul, byta ut den mot den här så länge. Någon sköt han. Någonstans därifrån. Lät det som. Okej. Wow. Bo. Att han tog bort stenen, fan, okej. Men, vad fan är det här? Okej, bästa skämtet här, varför äter inte fransmän sniglar? Ingen aning, men jag antar att det beror på att de inte gillar snabbmat. Nice. Det här var ju så bra. Ja, för bara att jag skriver så kollar du bort. Sorry man, I'm blowing my buzzer. Vem heter du? Får se här. Vlad, när kommer kod VV2-vloggen? Holy shit, det där var länge sedan. What? Det där var jättelänge sedan. Den är ju redan släppt. Och ifall du tänker på den på avsluten där så den är borta. För att filerna gick sönder. Typ, det blev korrupt. Har du sett Stevie Wonders fru? Nej. Inte han heller. Nej. Okej. Okay. Det där spelet suger. Det är väl helt okej, okay, helt ärligt. Jag körde mycket PUBG innan. Men det är skönt. Det är skönt att spela här nu. Det är kul. Var ska vi dra och titta med det sen? Okej. Tomato på Midoro Town. It's very nice. Eller det finns ett ställe lite längre bort. Motellet. Nu är jag för långt därifrån. Men det är fan bra grejer.
Det är riksbra grejer där. Vad ligger där på taket? Ja. Åh, oh, du är död. Yes. Mm, fuck. Måste ha HP, nu. Fuck, jag fick dem i alla fall. Jag är glad över det. Båda två, fuck you guys. Oh shit, där sitter han. Woohoo! Alright! Good times, blad! Oh, nice! Oh, bandages! Oh, praise to Jesus, blad! Okay. Stop plattform av Violira. Yo, hörni, jag kommer spela med er. Jag lovar er, jag kommer spela med er. Med flera stycken, inte bara en person. Bara inte nu, utan om en och en halv vecka. När jag har blivit bra på det här spelet. En och en halv vecka. Det är allt jag behöver. Men hej på dig. Tre apor in your mouth, bitch! Oj, sorry. Sorry, fula ord där. Blev bara jätteglad, förlåt. Alltså, yo, what the fuck? Jag äger. Alltså, om någon kommer nu, alltså jag är så död. Jag är så död. Oj. Tactical vill jag jättegärna ha. Fast jag har en mycket bättre. Okej, okay, skitsamma vid. Men vad fan skuggar du med? Okej. Okay. Var är Zaitros? Gud, vad många som frågar om Zaitros. Jag snackar med han. Han kommer spela lite VR idag med sina vänner. Så jag vet inte om han kommer joina idag. Vi får se. Öbe, mer HP. Fuck. Fuck you! Yes! Medkit! Yes! Det ligger en big shield där. Oh shit. Nice, nice. GG livet. Oh shit. Okej. Tactical. Fan, jävla skitvapen alla har. Vad händer? Kan inte jag bara få en skar eller något? Det hade varit trevligt. Ja. Men I'm good now. I'm good. Nu drar vi härifrån. Oh, där ja. Oh, jävlar. Just det. Fan, vad tungt. Ett HP. Wow. Fan att han såg mig. Ah, ja, jag hade ändå inte kunnat döda han. Fan. Ah, shit, jag hade så jävla bra game där. Fucking skit. Axel Raid. What's up, Axel? Tack för raiden, I guess. Vem är Axel? Erika.
Erika, välkommen tillbaka. Hoppas du har en jättetrevlig dag. Välkommen tillbaka. Såg du mitt game? Jag var fan bra. Stopp, stopp, stopp. Vänta, fem minuter, jag har fan glömt. Kör inte med solo. Shit, Axel Raider, Drama Raider. What's up, hörni? What's up? Tack för raids. Så vad händer då allihopa? Vad gör ni? Hur känns det av påsk? Hur känns det? Hur jag mår? Jag mår jättebra faktiskt. Jag mår supernice. Vinner för fan. Men såg inte du? Jag var jättenära på att vinna. Flera gånger nu. Det bara råkade hända så att jag inte var. Fan, när folk har påsk så har jag jul. Där har vi det. Var inte som alla andra. Alla barn hade respekt åt läraren utom Max. Han stack henne med en sax. Okay. Fair enough. Fair enough, fair enough, fair enough. Mest kills i ett game. Oh. Jag vet inte. Som sagt, alltså jag har bara spelat det spelet två dagar, okej? Okay? Jag tycker att jag är helt okej för 2 dagar. Sanningen. Du är pro på Fortnite. Ja, chilla. Tack för komplimangen, men jag är inte pro. Bro, jag har precis lärt mig bygga saker. Alltså på riktigt. Jag visste inte ens vad jag skulle trycka på förut. Så här, är det här rampen eller? Oj, jag råkar ta väggen. Kan du landa i Wailing Woods? Okej, okay, sure, för din skull. Hela vägen där borta va? Okej. Okay. Alla barnen låg döda utom Emma. Hon ska prova sin AK-45. Hon ska prova den. Hon måste ju redan ha provat den. För de ligger ju liksom döda. Eller var döda hon de är. Sluta spela Fortnite, det är inte ditt spel. Jaha. Kvinna, vad är mitt spel då? Förklara för mig, snälla. Varför kör du inte PUBG? Jag vet inte, jag har kört fett mycket PUBG förut. Jag är inte tröttnat på det. Alla barnen tog i hand med fröken förutom Östen. Oj, sorry, där försvann det. Shit, vad ni skriver nu. What's up? Alla barnen skrattade åt den fula bilen i stan. Fan, alltså jag hinner inte läsa shit. Det är för mycket, chatten går för snabbt. Är det någon mer som landar? Är jag ensam här? Men gud vad trevligt. Äntligen. Lite alone time. Lite easy. Eller hörde jag någon? Nice. Assault rifle, hell yeah. Vars? Där. Nice. Buske. Okej. Okay. Jag gillar inte buske. Alltså jag menar visst om... Visst om man hade kunnat typ så här använda busken och sen skjuta och så. Då är det fan nice. Fan vad många bubblisar. Bästa ju. Fett nice. Ta det direkt. Du kommer växa så mycket om du kör Fortnite. Bro, jag behöver växa. Jag är bara 1,76. Jag är fett kort. Inga tjejer gillar mig. De bara, bro du är för kort. Jag bara, hörru. Du vet att de ser korta killar. De bara, nej. Jag bara. Jag vet inte heller. Skittråkig. Hello. Hello.
have a moment talk about our Lord and Savior, Donald Trump. Ja tack! Nej. Okej, men fan vad trevligt då. Jag slänger i busken, eller sitter på med det bara. Oh! Oh! Oh shit, jag sket ju på mig själv. Jag what the fuck, jag råkade skjuta själv. Men shit vad många bubblisar det var här. Tack så mycket. Inte alls suspicious, en jävla buske som springer omkring. Nej, nej. Ingen lär ju vara här. Alltså det finns inte på världskartan. Ingen lär ju finnas här. Varför skulle folk flyga hit utan mig? Jag menar, hade någon varit här så hade de ju redan dragit dit jag var. Så jävla lustigt. Okej. Känner som en riktig norrlänning nu. Hugger ved här. Ta upp shotgunen. Oj, slängde jag bort den? Nej. Fan. Skitsamma, jag kommer hitta en ny. Never look back. Inspirational quotes of Instagram. Never look back when you can look forward. Oh, och det här är nice. Bush vision. Dra till Tomato Town. Vlad är 12 år och är 173 cm. Ja men grattis. Jag var 1,76 när jag var 12 år. Eller typ 13. Och sen slutade jag växa bara. Men nope. Så jag fuck you. Det är bra så här. Jag bara nej. Ge mig mer. Kroppen bara nej. Not even sorry. Not even sorry. Oh shit. Okej. Okay. Där verkar det vara något kul. Ja, ah, det är en shotgun där. Fan vad trevligt. Alla drar ju till fucking Tomato Town. Jag menar, kom igen. Hur många personer var det där sist förra gamet? Det var ju visst. Okej. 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 Okay. Skön jävla fort han byggde där. Jag tror inte han vet vart jag är. Eller? Oh fuck. Just det, jag sköt ju. Fan vad dum jag är. Där fick jag. Okej. Fan vad nice. Oh man. Han verkade vara pro. Shit vad han byggde och grejer. Jag bara, jag kommer vara död nu som fan. Är det samma vapen eller? Ja, det verkar fan vara det. Shit, han såg fett bro. Jag bara, oh man, han kommer slakta mitt liv nu. Aj.
Tack för basen, bro. Fett nice bas. Fett duktig. Han verkar att... Oh, shit! Oh, shit, man! Fucking gasen kommer ju. Nej! Okej. Okay. Okej, okay, vi drar till ett hemligt ställe. Jag vet inte ifall många vet om det. Folk vet om det, vad fan. Eller nej, kolla. Här inne, precis vid bilen. Jo. Okej, okay. Här är en vägg egentligen som man kan ta bort. Så hoppar man in där så blir det good times. Det finns massa kista där. Can run any more, man. Can run any more. Vad händer då? Finns det ingen här? Finns det verkligen ingen här? Någon borde ju vara här. Vart är alla drops? Dropsen borde ju komma snart. Okej. Okay. Ja. God morgon allihopa. Det sprang en kille där. Vart? Vart sprang han? Se med koordinater. Se ingen här. Fan vad tomt det är. What's up? I och för sig, det är bara 15 pers kvar. Aja. Så ibland känns det som att jag hör någon. Och så är det ingen. Det är bara min stora D som slappar sig efter mig. Oh, what's up? Kanske det kan finnas någon. Fan, stormen kommer. Fuck you, man. Har den här självstyrande raket? Om man inte har det, då är det skitsamma. Shit! Yeah! Fuck you, dude! Spring, bloody boy, spring. Run, bloody boy, run, run, you bloody boy, run, bloody boy, Ta lunchlådan. Skitsamma, jag klarar mig. Fuck yeah, boy. Oh my god. Men varför kan inte jag ta fucking bandages för? Vad är det här? Där, tack så mycket. Snyggt, tack så mycket. Jag klarar inte av den, kolla. Bro, du måste vara en racer. Bro, kom igen, be a racer. Be a racer, bro. Jag taggar upp till honom. Han måste väl ha haft någonting bra där.
Någonting bra måste man. Ja, fuck. Gud vad trevligt. Oh shit. Oh shit, okej. Okay. Minis. Very nice, very nice. Så, vad mer? Vad finns det här då? Ta tillbaka dem, tack så mycket. Assault rifle, assault rifle. Fuck. Har du typ inga HP kvar? Shit, okej. Okay. Nice! Vart fan dog den här snubben? Vill man gå in där? Nej, helst inte. Det beror på vad han har. Måste vara typ så långt borta. Ah, skitsamma. Skitsamma. Hur många är det kvar? 9 personer kvar, okej. Okay. Okej, okay, nu måste jag dra. Hans berg är ju bra. Jag drar till honom. Snälla, snälla. Vart är han? Vad fan är han? Är han där nere eller? Dude, what the fuck? Okej. Intressant. Där är en dropp. Skönt att veta det. Dude, vad händer? Han måste ju ha kubbat fett långt härifrån. Piece of shit. Fucking bitch, man. Okej. Skratta inte. Skratta inte. Jag borde ha byggt. Okej, okay. Jag lär mig varje gång. Jag spelar det 2 dagar, okej? Okay? Chilla bara. Vad fan är det här? Jävla hackers! Jävla hacker! 100%. Det där var hack. Det där var så jävla hack. Åh, oh, jävla hacker. What the fuck, asså? Vad fan är det här? Du... Oh. Varför har det blivit disablat för? Bro, inte nu. All right. Upp med energin i chatten, kom igen nu. Dra fram någonting nice. Spamma eld emojis. Bro, vi behöver energi här. Vi behöver energy, vi behöver good times feeling. Om nummer 6. Jävla cheater. Alltså det här var ju 100% cheating. Oh man. Man. Fan. Men alltså, det var bara, jag trodde fan inte att hon kunde vara bakom mig, vad fan. Och det var inte ens samma person som jag sköt förut. Så jag menar, vad fan var oddsen? Vad var oddsen, helt ärligt? Men, ja. Ja, man måste vara smart här. Men vad har jag för challenges? Kan man se vilka challenges man har härifrån? Finns det någon knapp? Finns det någon knapp eller? Kan man se sina challenges? Nej, ja. Jalla!
Ja, yeah, där har vi. Där har vi lite äldre chatt bästa. Crap. Jag vet inte varför jag åkte hit, men okej. Okej. Varför dödade inte han mig för? Fan vad dålig han var. Han sköt ju typ knappt. Det var en till här. Var inte den till? Det ser ut som att det var en till. Jag kanske bara såg fel. Okej. Okay. Oh well. What's a burst? Hur mår du? Ja, där är lite folk, okej. Okay. Fuck you. Very nice, very nice. Varför tog hon inte slurpen för? Eller slurpen, det är väl en minis där. Oj, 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 sniper. Älskar sniper, bästa. C4, C4 är typ kul, men jag byter ut det just nu. Ja tack. Ja tack. Ja tack. Ja tack. Vad fan? Ja tack. Nej. Du. Tack så mycket. Okej. Okay. Såja, såja bönan. Vi drar lite ut. Lite ut mot konsumen. För folk kommer. Jag vill ha det slut. Tack, tack, tack. Är det den här eller? Okej, okay, de har lutat där. Sköna är de. Håll chatten good times och undvik onödig spam och elaka kommentarer. Tack Erika! För att du håller stämningen uppe. Du är bäst. Fan vad jag gillar mina mods. Faktiskt. Bra människor. Men det känns som att vi kommer behöva lite flera mods. Faktiskt. För det känns som att det saknas ibland. Så ansök om mods. Skriv gärna hur gamla ni är, vart ni kommer ifrån, er erfarenhet inom moddning. Och bara beskriv er lite grann, okej? Okay? Droppa en sån kommentar. Erika, om du vill bara läsa igenom dem, om du orkar. Och ifall du har märkt någon som har varit aktiv i chatten förut, så spara de namnen, okej? Okay? Skulle verkligen uppskatta det. Så väljer vi två nya mods idag. Men är man mod så har man, ja då har man responsibilities. Kan man inte lalla runt längre? Där är den kisten. Ska man gå och ta den eller? Zonen kommer de fett inte snart. Alltså, spelet laggar ju då. Kolla, jag har pickaxe, men det funkar inte. Varför? What the fuck? Vad är det här? Vad är det här? Seriös? What the fuck?
Väldigt nice, väldigt nice. Tack så mycket. Ta gärna den. Så, kolla, jag lär mig. Vad mer fanns det där? Ja, mina bandager slängde jag ut, okej. Den tar jag och bandager. Nej, vänta. Så, nej, fel. Där, den ska jag ta. Vänta, varför hoppar jag ut därifrån? Fan vad dum jag är. Okej. Så, trevligt, trevligt. Trevligt, trevligt. Nice. Okej. Okay. Och ifall du ska vara mod så måste du vara minst 16 år gammal. Minst 16 år. Fuck you, man. Försökte döda mig när jag snackade med mina tittare. Men är du dum i huvudet eller? Ha lite respekt för det här. Vad gör du? Egg launcher. Vad fan är egg launcher? Vad fan är egg launcher? Vad vill jag säga? Nej! Nej! Allt ligger ju där under. Blät. Kan man vara under? Oh, jävlar vad nice! Ah, jag visste inte om det. Bästa. Egg launcher? Vad fan är egg launcher? Åh! The fuck är det här? Oh, jävlar! Fucking massive shit. Men jag tar gärna min rocket launcher. Heavy bullets, okej, nu måste jag springa. Ej, vad fan var det där? Bandages. Skit i bandages. Spring, bloody boy, spring! All right. Fan! Hon tog min shield. Helvete, jag ville verkligen ha min shield. Om jag kollar på Ninja. Nej, men jag vet vem han är. Jag ska vara helt ärlig med er. Jag kollar inte på någon stream. Men that's it. Men det är ju folk där. Då drar vi dit då. Shit, nu är man verkligen på kanten. Jag älskar att vara på kanten. För det är så här, alla bara springer mot mitten och då kommer man bakifrån och bara BAH! Då minns andra av det. Okej. Okay. Det verkar inte vara någon här. Inte längre i alla fall. Okej. Okay. Nu blir jag en av dem som springer mot mitten. Hej då. Någon lär vara kvar på berget. Eller de kan vara kvar där. 15 pers kvar. Det är inte många. Yes! Nej! Oh nej, jag råkade gå ut! Fuck! Fuck, jag råkade trycka på andra skärmen! Nej! Oh my god, alltså what the fuck, allvarligt. Jag råkade trycka på andra skärmen, så jag gick ut i spelet. Sen bara fastnade, jag hoppas han dör nu. What the fuck, han ser inte. Oh, där, dö, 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 dö. Dö, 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 dö. Tack så mycket.
Tack! Quan Jing Kung, tack men. För att du avenger mig, uppskattar det. Okej. Okej. Får se. Oh, Niklas, den är 20 spänn. Jag missade helt och hållet. Kan vi köra snälla? Tack som fan. Nej, tyvärr, inte just nu. Jag kommer spela med tittarna om en och en halv vecka. En och en halv vecka. Det är allt jag behöver för att bli bäst på det här. En och en halv vecka. That's it. 11 dagar. 11 dagar. Okej. All right. Tror jag har två. Ska kika lite till. Erika, du är bäst. Hur många wins har du? Ett par stycken. Jag har wins. Jag är inte sämst. Nej! Okej. Haha, fan bra. Nice. VMX Gaming, what's up? Välkommen tillbaka. En Euroboy. Tack som fan, man. Jag beskattar det. Tack. Notice me, senpai. Alla barn gick på toa förutom Allan, för jag gjorde det i brallan. Romeo Bäck, 20 spänn. Tack som fan, man. Ja, du bara kastade pengar på mig. Vad fan, jo. Jag förtjänar inte det. Tack. Jag går till Retail Row. Retail Row. Good times, let's. Är det Thailand? Ja, ska dra till lite till Thailand här. Är det fler som droppar? Nej. Bara en person typ. Det är ingenting. Det är lugnt. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Ge mig vapen. Nu! Där har vi det. Där inne är det folk. Ta bro. Det ser inte bra ut för mig. Sanningen. Jag ska vara ärlig. Det är bra ifrån när jag rör på kappen. Fuck det här! Håll en tjej bro! Jag är fan rädd på riktigt! Hjälp! Hjälp! Sitter det någon? Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Kom igen, snälla, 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 snälla. Haha, jag ber dig. På gud, på gud, på gud. Åh, du är så jävla fuck. Kom igen då, öppna dörren.
Åh nej, åh nej. Fuck! Man, what the fuck? Att den reloadade så jävla oskön också. 20 spänn till från Romeo, du är värd 1000. Flera tusen, man, come on. Tack som fan, vad skön du är. Fett generös, sanningen. Okej, okay. Alltså vad fan. 30 spänn till, bror, fan vad skön du är. Tack som fan, man. Tack som fan. Vad ska vi? Jag håller på att skriva med lite vänner. Vänta, jag ska sorry guys. Okej. Får se nu. Lucas, det är 0, 20 spänn. Tack så fan, bror. Uppskattar det som fan, Lucas. Skön är du. Får se nu. Okej, okay, vi kör lite till då. Nu jävlar ska vi döda folk. Hallå, landade där du gjorde förut med labyrinten. Det var ju fett bra ställe. Det var faktiskt bra ställe. Jag ska visa er ett till bra ställe. Riktigt jävla bra. Jag fick tips från någon av er. Shit, det var typ så här 50 lådor där och ingen där. Hey, let's get it. What's up? Skämt, vart lärde sig vit haj att simma? Jo, på high school. Man. Jag ska bara spela Fortnite med Moa. Jag vill se om vi kan vara en vinnande duo. Nej, nej. Kan du raida Isak eller där? Jag donerar 1000 spänn då. All right. Om du donerar 1000 spänn så raider vi han. Inga problem. Kommer han raida hans liv. Det ljuger clickbait, du kör inte som Cyprus. Va? Vad fan heter min stream? Jaha, oh shit, okej. Okay. Oh dudes, det här var från igår. Jag har inte ens bytt det. Sen igen. Tack för att du påminner. Så. Så, ta bara fram allting igen, sådär. Nice. Sådär, bäst är du. Åh nej! Hamnade på slutet. Åh, vad fan. Jag tänkte visa det här stället till er. Det ligger åt helvete härifrån. Det är ingen idé. Det är ingen idé, fuck it. Bra till Fatale Fels.
hoppas, vadå, har ingen landat här? Skojar du med mig? Någon måste landa. Okej. Så. Refreshing. Very nice, very nice. Nu känner jag mig redo. Ja men, kolla här, en till. Gud vad gott. Getting drunk on a Thursday. Fuck yeah. Det var jag lever för. Vänta, va? Lät som att det var någon här. Okej. Okay. Kanske bara lät som det. Jag vill döda någon med min pistol. Fan vad kul det hade varit. Bara slakta dem. Oh, medkits. Fan vad nice. Alltså bästa, jag hittar ju allt jag behöver. Trevligt, trevligt. Har någon av er sett den här filmen Player One? Är den bra? Är den värt att se? Nice. Nice. Jag hade fortfarande dödat honom med en pistol. Hello there, beautiful. Ooh, minigun. Okej, så... Fuck pistolen. Jag tar minigun. Jag vet att många av er bara... Nej, minigun är inte bra, Vlad. Det är skitvapen. Käften! Skitbra, jag älskar det. Det är så här, jag fick det en gång och så mördade jag snubbe direkt. Alltså, det var fett bra. Ha, yeah. Oh yeah, All right. Jag känner mig upplyftad nu. Min gaming spirit är high. Det är high as fuck, bro. Men det är typ ingen här. Vad fan händer? Vad händer? Fan vad nice. Hela stället för mig själv. Bästa. Älskade. Suppressed. I don't know. Så, lite ut där. Nice. Köper det här. Lite ammo där borta. Absolut, varför inte? Nice. Okej, okay, ja, nu drar vi bort. Nu drar vi härifrån. Vill ni att vi raidar lite senare? Eller vill ni att vi kör något annat spel? Vad vill ni göra? Vilka mods är inne just nu, by the way? Är det bara Erika? Ooh, slurpy purpy. Fast alltså, en slurp eller tre vanliga blåa? Jag vet inte fan, vad säger ni? Fyra blåa till och med. Stabilt. Ja, det verkar som det, eller hur, Rika? Okej. Okay. Vi kör så här. Jag tar den och så dricker jag den just nu. Jag vet inte vad den kommer ge mig ifall jag dricker den. Så. Skitsamma, vi kör bara så. Det blir bra. Där är den sista. Fett nice. Fan, ingen har ju varit här ens i närheten. Det är skitbra ju. Far Cry 5. Yo, hörni, det kommer en fett nice video på Far Cry 5. Ni anar inte, den är fett bra. Åh. Oh. Jag har mina sex små. Mm.
En sån eller sex små? Aha, det var två stycken. Ja, men shit, men då tar jag det. Så. Gött. Jäkligt gött. Finns det något här då? Okej. Vad fan är alla? Jag har inte sett en enda person. Helt tom map. 27 personer kvar bara. Vad skojar du med mig? Fan ingenting. Springa på kanten bara. Okej, men vi kör en liten Q&A mitt i spelet. Så ställ era frågor. Så svarar jag. När jag ser dem. Ska försöka läsa så många jag kan. Ni vill se mig spela PUBG. Det här är ju typ som PUBG. Kolla värsta bron här. Du är så fucking död. Oh my god. Ja, oh, du är så jävla död. Fan vad jag älskar det här. Komma bakifrån, det är det bästa. Jag vet, det är fult, men vad fan. What? Fan vilket keft vapen, what the fuck. Vad fan är mitt vapen? What the fuck? Woo! Tog han! Vad fan är det för jävla bugg? Jag kunde inte ta fram min fucking assault rifle. What the hell man? Vad händer? Okej. Okay. Kommer du göra en ny godisexperiment? Ja, absolut. Oh, han verkar ha nice grejer. En launchpad vill tacka jättemycket. Okej, jag måste hila mig. Fuck det här. Så. Min favorit YouTuber. Svår fråga. Det är svårt. Jag har ett par stycken. Jag älskar H3, H3. PewDiePie, obvious. Jag älskar Casey Neistat. Fler finns det som jag kollar på. Filthy Frank, oh my god, fucking legend. Ja, jäkla vad bra vapen det var här. Shit man, fett bra grejer. Vänta, vad var det jag slängde? Jag slängde ut någonting precis. Så, ta busken. Sådär, nice. Ta den. Släng ut den här. Ta den. Fan, alltså, fan, den här minigun var bajs, helt ärligt. Ni hade det. Fan vad bajs den var, what the fuck. Alltså den är ju bara bra på nära håll. Den är ju... suger ju fett med mycket jävla fötter. Har först det jag tycker du ska göra till mod. Okej. Okay. Vad är username? Blätt! 150 spänn, tack som fan! Swedish Fortnite Self. Men, fan vad skön du är. Jag kommer köra med tittarna om en och en halv vecka. Det har jag sagt. En och en halv vecka. Så då, absolut, jättegärna. Shit, jag måste springa nu. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Busk i livet. Det är inte det lättaste livet kan jag säga till er. Inte det lättaste i livet.
Spring, bara spring. Du klarar det här. Du måste springa. Oh fuck. Launchpad. Ska jag? Ja, jag är så jävla nära, jag kommer hinna ändå. Jag sparar den. Jag sparar den. Typ är kvar. Ja, men det blir fint. Kolla, jag hinner som fan. Jag har bästa. Nice. Där har vi det. Undrar ifall det är någon där uppe. Det är bra jävla bas. Jag menar, hade jag... Är det någon där eller? En snubbe sprang dit. En gick där borta. Jag såg en springa. Good times, Blitz! Swedish, tack som fan för 100 spänn till. Tack som fan, men. Kan du bli mod? Jag vet inte om du kan det. Det beror helt på dina erfarenheter och så. Där springer snubben. Okej, jag väntar. Så jävla långt bara. Nej, vad fan. Den når ändå jävligt bra, om jag ska vara helt ärlig. Den når fett bra. Jag borde nog springa. Oh jävlar. Oh shit. Medkits. Holy fuck. Ja tack. Fan vad nice. Fett trevligt. Bästa ju. Sitter ju kvar där. What the fuck hände? What the fuck hände? Oh. What? Dude, what? Vad fan? Skojar du med mig? What the fuck? Alltså jag visste ju att han såg mig typ. Alltså jag kände ju på mig. Men alltså, man. Okej, okay, kolla vilket channel jag har. Search as in wailing. Ricky, jag såg. Nubby the free elf, kan du skriva i chatten lite så att jag ser dig? Nubby the free elf, skönt namn. Varför tror jag den personen är bra för? Okej, use the launchpad. Okej, det är en challenge, wow, all right. Search chest in Willy Woods, dance in different forbidden locations. Vad är det här? Greasy Groove, det kan jag göra. Wailing Woods, men vi drar till Wailing Woods igen då. Dra till Wailing Woods igen. Jag gillar Wailing Woods, det är nice där. Okay. Bra idé.
Skriver bra och verkar ha bra koll på läget. Okej, okay, cool. Nabe, kan du skriva i chatten så att jag ser dig? Och kan du beskriva bara? Gör en lite längre text, bara beskriv dig själv. Vart du kommer ifrån, hur gammal du är och så. Och Swedish, absolut, om du vill ansöka var mod. Skriv bara hur gammal du är, vart du kommer ifrån, lite erfarenheter och så. Skriv av dig. Jag vill lära känna dig. Jag vill inte bara ta människor som är helt random från oss, utan jag väljer ut personer som jag verkligen känner har bra ansvar. För de personer som är mod just nu är bäst. Helt ärligt, de är bäst. Vilket djur är sämst? Svar. Giraffen, för den har störst nackdel. Nästa. Oh, Lisa, vad sa du? Hur mår du? Jävlar vad YouTube är konstig, alltså såhär. Tittare går upp och ner hela tiden, det är såhär flera hundra. Det är ju as weird. Det är fett weird. Fett konstigt, det är bara såhär, whoop, 1800, sen bara, 1300, man bara, what, hur kan 300, 400 personer bara droppa på ett par sekunder? Fett konstigt. Nubi har försvunnit. Ryder Jepsen. Fan, Jepsen har inte varit inne här på ett tag. Vad hände med honom? Nej. Vad fan, man. Åh nej, jag kommer förlora bajs mycket hårt nu, eller hur? Fuck. Åh nej. Jag var lite för inne i chatten. Okej. Okay. Helvete. Åh, vilket jävla skit. Fan. 6 HP, vad händer? All right, det här klarar vi. Kom, jag har bara ett kill. Får jag ett kill då? Jag är nöjd. Jag kan ta det. Jag vill bara inte sänka min KD längre. Shit, ingen verkar vara här. Fett bra ju. Okej, jag måste ta det här direkt. Hopp, då var det här. Kan ni inte göra en live i 5 timmar där du typ spelar Fortnite på datorn med dina fans? Jo, om 1,5 vecka. Alla ni som är nya på streamen, precis kommit in, välkomna. Hoppas ni är taggade på påsklov, hoppas ni har good times. Vart ni än är, vad ni än gör. Fett kul att ha er här. Det är fett nice. Jag kommer börja streama lite mer nu, förhoppningsvis varje dag. Kanske varannan. Bara för att hänga, alltså jag diggar att jag kan prata med er. Och sen kunna gamea lite samtidigt. Och det bästa är att jag kan bara snacka med er live. Det är fett nice. Det är fucking legendary. Slurpy. Kom, ge mig dig. Alltså det skulle vara skitkul om du raider honom, han skulle bli så glad. Ja. Jag måste bara köra lite grann. Och sen ska vi fucka. Men han har inte varit inne här på jättelänge, jag har inte sett han. Vad händer med honom? Har han dumpat sina skyldigheter som en mod eller? Du känner han IRL eller? Eller hur var det? Förresten mods. Den här restriction i chatten att man inte kan skriva hur mycket som helst. Har ni den också? Jag tar den. Ni snäpar, jasså. Ni snäpar va? Okej. Okay. Okej.
Okej. Nu måste vi få lite action här. Fan, jag gillar Hunter Rifle. Alltså, jag tycker den är nice. Den har så jävla skön inzoomning utan sikte liksom. Jag diggar det. Bro, vill du ha kebab i huvudet sen? Jag fick en gratis middag. Bro, tack som fan. Jag tackar inte dig till en gratis kebab. Man är dum i huvudet ifall man gör det. Oh shit, jag måste springa. Nej, det är chill. Bro, nu 20 spänn till. Valla king du är. Tack som fan, dude. Bro, jag säger, du är för generös. Du behöver inte donera mer. Tack som fan. Du har donerat sönder det. Jag uppskattar det som fan, dog. Jag menar, vill du så? Absolut. Jag säger inte nej. Get around anymore. Vid vilket prank har du varit mest nervös? Jag tror Russian Mafia. Det vi låtsades att vi dödade folk. Alltså det var så jävla sjukt. Polisen kom flera gånger. En snubbe blev skitlack. Vi fick inte ta med hans reaktion. Det var bara sjukt jävla fucking prank. Men jag tror att den ligger på 8 miljoner visningar eller sånt där. Tog typ 2 veckor att spela in. Fuck. Ja, det var next level oskönt prank alltså. Men jag är glad att vi gjorde det. Jag är sugen på att göra en liten comeback med sköna pranks. Det finns inga bra pranks längre. Jag känner att det är dags. Det är dags. Förresten allihopa, min låt kommer på söndag. Min första låt ever kommer på söndag. Ni är asklana ifall ni vill lyssna på den också. Supporta mig i det. Den är nice. Alltså den är skön. Men kom hit. Woo. What's up? What the fuck? Var kom du ifrån? Fuck you. Äntligen lite action, what the fuck. Men shit, man kom bakifrån, jag förväntade mig inte det. Skön är han, han kunde ha fått mig där. Assault rifle, trevligt. Kan inte jag ta den? Och där är, oh jävlar, fett nice. Så, okej. Okay. Och sen bandages igen. Och jävlar, nu har jag fett många bandages. Nice. All right. Guided missile! Yes, baby! Nu har vi den! Fan vad nice, den här har jag längtat efter. Oh my god, alright, det här kommer bli kul. Jag vill inte dö med den direkt bara. Oof, det där kommer fett nice. Nu blir det kul. Holy shit, okej. Okay. Fuck vad nice. Right. Det är första gången jag får den. Nu blir det game. Jag har verkligen velat testa den. Se what's up. Folk säger att den är skitbra. Jag hoppas det. Vi får se.
Så jävla kul bara att den flyger rakt. Och sen bara drar man upp den och så drar man ner den igen precis i någons jävla koja. Vad är tjej och killspel, Olle? Ja, det undrar jag också. Spelar väl ingen roll egentligen. My God! Fuck! Jag kunde ha gjort bättre ifrån mig där. What the fuck? Fan vad besviken jag är på allt just nu. Oh my God! Och så kommer en också. Och så kommer en och jag dör med min fucking rocket launcher, man. Ja, jag har L i alla fall. Tack för den. Jävla rip. Oh my God. Jävla rip. Orkar inte. Fuck det här. Det här är bara rent av ångest. Det här är bara oskönt as fuck. Jag vet att jag borde ha byggt en ramp. Som jag sa, en och en halv vecka. Det är allt som behövs. En och en halv vecka. Bra, om en och en halv vecka. En och en halv vecka. Jag kommer äga 11 dagar, ni kan räkna ner 11 dagar. Vad händer mellan dig och Daniel? Jag vet inte. Slutar av kanalen nu, så har han flickvän och gör sig min grej och han gör sig grej och så. Ja, det är väl det som har hänt egentligen. Varför ta ett musiktammer? Varför inte? Vad fan, jag kan inte göra den egen. Skitsamma. Just det, jag skulle visa er det här nice stället som jag diggar. Okej. Dante Constantino, 20 spänn, my man, tack som fan, jag skulle göra 20 början. Tack som fan, bro. Hur går det med Moa? Ni vet, det går okej. Okay. Hon har varit lite nere nu och så, när hon träffades, men jag hade faktiskt träffat henne snart. Lite kanske nu i helgen. Vi får se. Good times, Blitz! Det är en snubbe där. Fuck han. Jag går rakt in. Cozy campfire, men gud vad gulligt, hjärtat. Bra, så 11 dagar, jag säger till er. Jag har spelat det här spelet i 2 dagar. Fuck! Precis när jag började så här leka ball och grejer.
my god. Det var så jävla dålig timing. Jag fick lite luft där och så bara. Oh my god. Oh my god. Okej. Kan alla klappa för mig? Kom igen. Kom igen. Kom igen. Måste få lite feeling. Lite feeling. Kom igen. Energi. Guttens energi. Kom igen. Klappa. Yes, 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 yes. Jag måste få en vind i alla fall. En solvind, det är vad jag aimar på. En vind varje dag. Klapp, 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 japp, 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 japp. Oh ja, oh ja, ja, oh ja, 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 bara good times i chatten. Fan vad sköna ni är. Fan vad bra ni är. Faktiskt, ni är fett bra. Kan du spela ett annat spel? Vad ska jag köra för spel? Vi kör en, ska vi köra en poll? Kan, vill någon av modsen göra en poll? Där alternativen är antingen spela Fortnite eller spela Sea of Thieves eller raida folk eller kolla på roliga videos eller annat. Och droppa länken i chatten så att folk kan rösta. Och så får ni rösta allihopa. Och så kommer jag göra det som har högst röster. Oh, jävlar, kolla hur många det är som är här. What the fuck? Shit, boy. Oh, jag landade fett snett. Oh, okej, okay. Dit vill jag. Jag ska dit. Jag hoppas att ni skjuter mig nu. Jag orkar inte. Skjut inte mig, snälla. Snälla, jag är bara en liten rysk pojke. Snälla, snälla, döda inte mig. Oh, yes, en kista. Trevligt, trevligt. Okej. Okay. Rushar in i huset där. Okej. Okay. Vad dåligt. Fan vad dåligt. Fuck. Okej. Vad fan? Ska man inte köra sniper shootout? Ska man inte testa den? Vi testar den. Vi testar den. For the funs. Hur vinner man ett game med Vlad? Man dödar han. Tack. Tack, fan vad glad jag blev. Jag blev... Fan vad lycklig jag är att ha er här. Tack. Fan. Okej. Sniper, alltså. All right. Nice med en ny mode. Kolla bakom dig. Okej. Hej. Undrar vart man ska tagga. Okej. Okay.
Vet ni vad? Jag tar och droppar pratet med Ritan. I och för sig, nu är det bara sniper. Just det, så var det. Okej. Okay. Fan vad nice ändå, bara snipers, bästa ju. Jag har ett bra ställe att tagga till. Men frågan är hur många snipers kommer det vara i spelet? Jaha, det kommer vara sådana också. Okej. Okay. Här är det stället som jag snackade om. Här finns det alltid en låda. Förutom nu. Nu finns det ingen låda här. Men det brukar alltid finnas en låda. Jävla skitspel. En shield säger jag. All right. Alltså what the fuck är det här? Det blir fluffan enklare att döda honom med den här grejen. Wow, vad är det här för jävla skit? Wow, okej. Okay. Oh my god, orkar inte. Vad fan är det här? Vad? Är det här på riktigt? Okej. Oh my god. Okej, vi testar en gång till. Oh my god, vad du är noob. Skojar du med mig? Jag sköt exakt mot honom. What the fuck? Det här var det värsta jag sett alltså. Wow, hemskt. Jag är ensam igen. Ja, Erika. Men okej, vi kör en runda två då, de som vill vara mods. Så beskriv gärna. Skriv namn, ålder, vart ni bor, vilka erfarenheter ni har av moddning. Och sen varför ni skulle vilja vara mods här. Just här. Och är ni under 15 så behöver ni inte göra det. För... För vi har ålderstjänst. Just med mods. Sorry. Varför har du tagit en musik thumbnail? Jag säger det, jag orkar inte fixa en egen bara. Den såg fett bra ut. Hur fan ska man där? Hur gammal är du? Jag är 17. Jag fyller 18 snart. Undrar ifall det finns något där. Nej, det verkar bara vara en flaska. Men vad fan, vi kan väl ta den. Varför inte? Oh, hör jag en låda. Vart? Nice. Stå inte i min väg, bro. Sorry. Fan vad gött. Bästa ju. Nice.
Okej. När jag började med YouTube, typ 5 år sedan. Gräs i förskott, jag fyller lite mer år så jag bryr sig inte om min ålder. Tack. Ålder spelar ingen roll. Såhär random grej. Man blir bara lite smartare med åldern, det är nog det bästa. Fan vad folk skjuter. Semi-auto sniper rifle. Oj, jävlar. Där råkade jag göra. Vad fan är bättre? Bolt eller semi? Semi låter bättre för någon anledning. Någon skjuter ju där. Wow, fan vad tur han fick. Jag dör. Fuck vad tur han fick. Fan är han? Åh nej. Sanja, vad fan är han? Wow, dude, what the fuck? Softa. Shit, vad onajst det är att döda någon så nära. Fan vad det inte fungerar. Varför fan sprang den andra snubben? Han är ju helt borta nu. Åh, gud. The fuck? Vad är det jobbigt? Erika, vad är det ni inte vet hur man gör? Dock så fanns det en kista här, vi kollar. Thank you. Det var en bajs. Asdålig. Någon sitter ju där uppe, 100%. Frågan är vilken som är bäst av alla de jag har just nu. Jag tror fan att det är den här. Det måste ju vara den här. Den är ju fan epic. Fan är det här? Det är typ samma som jag har. Sitter vi bra till? Ja, vi ligger fan fett bra till.
Kom då, vi ser. Bara fyra så. Okej. Okay. Jag ska fan ut och festa. Woho! Kul för dig, Lisa. Du förtjänar det. Gå ut och röj lite. Det blir nice. Fan är det? 25. Okej, okay, där är en snubbe. Där är en snubbe. Han tror han är smart. För att han har sett mig. Vi har sett han också, så det är chill. Knas, han kommer inte ut nu. Skön. Kom igen, visa dig för fan. Kom igen för fan. Fan tråkigt att bara sitta här. Assekt ju. Sätt ut en brasa. Hur fan gör jag det? Vart är människor? Vad fan? Fan vad segt. Ta shield. Ja, jag skulle fan behöva shield. Vart finns de i frågan? Men, ja just det, jag hade ju en brasa. Men vad ska jag till brasan till? Vad gör brasan? Där är den. Nu blir det ljus igen. Fantastiskt. Kom igen då. Visa dig själv då. Come on bro. Hop the waiting game. Alltid samma snipers. Undrar om han sitter kvar där. Där är han. Kom igen, visa mig lite mer brysch. Varför reloadade jag? Behöver inte göra det. Oh my god, orkar inte. Orkar inte, what the fuck. Fan vad tur han fick där. Men okej, jag hade ingen shield heller. Så jag menar, vad fan. Vad fan. Vodka eller whisky? Whisky, alla dagar i veckan. Alltid whisky. Hörrni, sanningen är, jag kommer behöva tagga snart. Så vad vill ni att vi ska göra?
jag kommer behöva dra typ om 20 minuter eller så. Jag ska möta upp en polare lite senare. Så vad ska vi göra? Ska vi dra ett till game? Eller ska vi göra något annat? Vad tycker ni? Ska vi raida folk? Ja, där hade vi en straw poll. Nice. Äntligen. Oj, den här funkar inte. Den funkar inte. En icke-fungerande straw poll. Not found. Vad fan? Den funkar inte. Wiz och Olle 2. Vilka är de? Okej. Okay. Vi kör så här. Vi tar en liten pass från spelet. Vi raidar lite folk. Just for the funs. Och sen kanske vi hinner spela ett till game. Okej. Sen måste jag dra. Eller där har vi en straw poll. En straw poll. Nej, men det funkar ju inte. Det funkar fortfarande inte. Lisa, good try. Det funkar inte. Okej, vi raidar lite människor. Vi raidar lite folk. Det blir kul. Det blir kul. Häng med här. Alla som är med, häng kvar i 10 minuter till. Vi softar. Och sen är det slut, okej? Okay? Så häng kvar här. Så jag ska bara få det här att fungera. Propertis. Så. Men nej. Skojar du med mig? Nu har jag fått samma jävla grej som förut. Att jag inte kan spela min skärm. Åh, du måste skämta med mig. Vad fan är det här? Wow. Fuck. Fan, alltså vad jag stör mig på OBS ibland. What the fuck. What the fuck? Åh! Orkar inte. Jävla skit alltså. Åh, man. Vi kör lite game då. För programmet vill inte spela i skärmen. Så vi kör en vanlig solo. Så. Kör en helt vanlig solo. Det blir nice. Jaha, Wiz och Olle 2 vill bli mods. Jaha, fan. Okej. Wiz och Olle 2, kan ni skriva? Kan ni dra en liten story om er själva? Hur gamla ni har varit, vart ni är ifrån och varför ni vill bli moddar? Ska jag läsa det själv? Jag försöker hålla koll på chatten just nu. Frågar inte chans på Moa. Man frågar inte chans på folk när man är över typ 18. Eller 15 till och med skulle jag säga. Det sånt där händer inte. Ska jag förklara hur det funkar? Ja, jag blir äldre. Okej. Okay. Så man börjar dejta varandra. Det vill säga, man träffas. Man säger, ja, what's up? Vad händer? Ska vi hitta på någonting? Ska vi ha lite good times? Den personen bara, ja, vi kan ha lite good times.
Och så gör man någonting. Man går på en date, kanske bio, kanske restaurang, bowling, biljard, whatever. Gå ut och klappa sköldpaddor. Doesn't matter. Man går ut och gör någonting. Och sen har man kul. Och sen ibland på första dejten, då kan man få, ni vet, kan gå vill till. Eller så gör det inte det. Men oavsett, ifall man tycker att det var nice första gången, träffas man igen. Och sen fortsätter man att hänga och prata lite och så. Och jag antar när den här fasen kommer att båda känner så här: holy shit, vi är tillsammans. Så typ alltså man bara vet det. Man bara vet det. Och båda är så här. Okej. Man typ, man båda bestämmer lite grann så här. Okej, men jag antar att vi dejtar nu, alltså så här på riktigt dejtar. Det är så det heter när man är gammal, dejtar, inte tillsammans längre. Så det är lite det. Kärleks skola undan. Folk skjuter på mig, okej. Fan vad otrevligt. Oh my god, ett HP, driver du med mig? Wow. Wow, orkar inte. What the fuck var det där? Jag fattar inte. Är det jag som suger med sniper eller är det något fel med spelet? Jag antar att det är något fel med spelet. Samma sak hände på förra matchen. Det var ju något fel med spelet. Garanterat. Garanterat något fel med spelet. Tactical tar jag. Jag vill inte ha burst. Okej, okay, wow, ett HP, jag måste dra ifrån fort som fan, hila mig. Nej, oh jävlar, what the fuck var det där? Ser ni, det laggar som fan här i spelet. Helvete vad många som är här, jag vet, det är helt sjukt. 1100 personer. Det är nice ändå. Inte för att fantastiskt, men ett aim suger. Okej, okay. Du är taskig om du säger suger. Om du inte vill ha task så kan du säga du kan förbättra ditt aim om du fortsätter spela. Du vet, då är man snäll. Så du vet, de två sakerna du säger, de går inte ihop. Men okej, tack. I hear you, man. I hear you. Ta inte tactical, ta pump. Jag vet inte. Vad är bättre, vad tror ni? Ta väl en burst så länge då. Så ja, mitt aim suger va? Okej, men i och för sig, hon stod bara där. Fött synd för henne dock. Med en pistol, what's up? Fett synd. Vad fan? Åh nej. Hon var säkert helt ny också, hon började spela precis. Mitt första dag på Fortnite. Folk säger att det är jättebra spel. Då kommer jag bara slakta henne i huvudet direkt. Varför bygger jag här? Jag vet inte. Jag bara kände för att göra det. Känns trevligt. Är det folk som har varit där? Okej. Okay. Ah, ja. Erika, ska du dra? Ha det bäst. Tack som fan för att du hängde kvar här. Oops. Nej, ja, det är så. All right. Vlad, kan vi köra det? Jag är fucking pro. Så vad fan, fucking vapen tas ju inte fram. Oh my god. Jag har inga fucking skott.
På riktigt, what the fuck är det här? Vad fan händer? Jag kunde inte ta fram en shotgun. Vad fan händer Fortnite? Vad håller ni på med? Vad fan är det här? Allvarligt. Jag hade slaktat henne. Och ifall ni tror att jag säger det bara för att ni såg ju, när jag tog fram en shotgun så höll jag ingenting i mina händer. Ja, Lisa ska gå. Fan, Lisa, tack som fan för att du hängde kvar. Fan, jag blir lack alltså. Vad fan är det här? Jag blir fett lack. What the fuck? Är det här vanligt eller? Det är bara nu som det börjat hända efter den här efter den updaten. What the fuck? Ola, what's up? Okej, du får en testperiod här. Som mod. Välkommen. Alla klappar för Ola 02. Mod. Klapper det. Sköt det bra. Gör bra ifrån dig. Häng kvar här när vi livear. Och ja. Gör bra ifrån dig helt enkelt. Och tänk på karma. Det kan ni i resten av er också göra. Tänk på karma så löser saker i livet. Det blir bra. Blood to streams, good times. Ja, fan, med sådana människor som gör så blir det ju bara good times. Kolla på chatten, det är bara bra fucking stämning. Jag menar, jag brukar inte kolla på lite så här streamers och youtubers i Sverige. Men alltså, när jag kollar in i chatten. Alltså, den här chatten vi gör här, det är bara fett bra. Vi har bästa jävla chatten på hela YouTube. Vi är fett underbara. Vi bara håller stämningen uppe och igång och bara snackar om allt och inget. Ni är fett sköna. Jag digger det verkligen. Okej. Kör lite karma i LOL. Jag spelar inte LOL. Så jag vet inte vad du pratar om. Det kanske är jätteroligt om jag hade fattat. Oj, där ligger ju en buss. Fett synd. Åh nej. Ska den person också dit? Fan. Ah, skitsa. Fuck. Ge mig byggmaterial. Tack. Nå skjuter. Vart ifrån är frågan? Nå sköt ju mot mig. Kom igen, det visar dig. Där. Och inte. What the fuck? Åh, vad dödade han med? A rifle. Wow. Åh, jävla skit. Okej, hörni, jag kommer köra ett sista game. Så klappa i chatten. Klapp. Så hoppas jag att nu jävlar. Nu händer det. Okej. Klapp. Hur många kan jag köra? Måste låta också. Kan inte din mamma skaffa YouTube-kanal precis som bästmannen? Nej, jag tror inte det. Det är väl upp till henne.
Folk gör vad de vill. Kommer jag köra stream imorgon? Ja, jag kommer köra stream imorgon. Jag kommer köra stream imorgon och jag kommer köra stream över imorgon också. Jag kommer stream varje dag. Fan, jag borde tagit till motellet. Ja, fuck it. Okej. Vad är det här för små flaggor, såna här vita grejer? Är det någon sån här achievement-sak eller? Ha det bra Lisa. Var försiktig. Ha kul. Fuck kul. Okej. Okay. Fan, det var typ enklare att vinna på PUBG, känner jag. Oj, jävlar. Oj, någon är ju här, någon är ju här, någon är ju här, någon är ju här, någon är ju här. Woo! All right. Fuck, fuck, fuck. Oh my god, finns det inget vapen här? Skojar du med mig? Åh nej. Åh nej. Kom igen. Vad fan, finns det verkligen ingenting? What the fuck? Fuck det här, jag drar. Holy shit. Det är fan läskigt. Fan vad onajs, what the fuck, fanns ingenting. Finns ingenting här heller. Driver du med mig? En av de här osköna början. Men, det är chill. Vi hittar någonting alldeles strax. Det är saft. Där ser jag något. Ser dock ut som bandages bara. Okej, okay. En spikmatta, trevligt. Hur känner du och Zaitus och andra? Gamla goda CS-synen? Nej, faktiskt inte. Vi träffades typ för några månader sedan bara. Och nu har vi bara börjat spela. Så vi känner inte varandra så, hade jag sagt. Vi har bara träffats en gång. Men han är fett trevlig, han är fett trevlig faktiskt. Skön kille. Där har vi det. Så, nice. Någonting har vi i alla fall. Come on baby. Med 7 skott. Absolut. Absolut. Vi kör. Vi kör. Oh, nej, jag är död. Fan, jag är död. What the fuck? Jävlar vad jag spänger nu. Woo! Fast det var inte hon. Jag måste höra av. Ge mig det här vapnet. Kom igen, det var ju en till. Ja, där sitter hon. Okej, okay. Nice. Fan vad de var noobs båda två, fan jag tycker synd om dem. Nej men fan, är man sämre än mig, då är man fan sämst. Då är man riktigt jävla sämst. Okej. Nice. Han bara stod där, vad fan gjorde han? What the fuck man. Jag tycker synd om han. Ah, ja. Bra för mig. Yes, a scoped bitch. Jag älskar mina scoped bitches. Scoped bitches är bästa. Fan vad bra. Jävla bra.
Okej. Nu är det jättebra det jag har. Nu är det jättebra. Gud vad trevligt. Att ha så bra vapen här. Fuck! Vad fan? Åh! Vad fan är det här? Fan, jag kommer behöva tagga nu i och för sig. Nej. Fuck. Jag måste gå nu. Helvete. Kom inte innan. Jag ska bara pissa snabbt, okej? Okay? Så kanske jag spelar till game. Men sen måste jag dra.